Du sa att du skrev i två tidsplan, berättade i två tidsplan, som du sen växlade, du gjorde den här gesten så. Och jag undrar varför du valde att göra detta. Vad tyckte du att du vann med det? Har du läst boken? Ja. Jag har fått den frågan. De flesta tycker att liksom, det är okej eller gillar det. Men några har frågat sådär. Och varför jag gör det? Jag skulle säga att jag började inte skriva på det sättet. Och sen så gick jag tillbaks och började göra det. Alltså jag började lägga in de här. Och det, jag kan säga, jag kan motivera det på olika sätt. Med att det kändes bra. Men också rent konkret. Jag för in Marie tidigt i handlingen. Annars skulle det dröjt väldigt länge innan hon kommer in i berättelsen. Och det är ett sätt att skapa... Och det, är väl, det tror jag de flesta som har gett mig feedback på det tycker det är ett sätt att skapa nyfikenhet på vad som har... För det är ju ganska galet när skilsmässan vet. Och så börjar vi med den här fantastiska kärleksaffären. Vad är det som har lett fram till det? Vad är det för skeenden? Det vill säga att det skapar en del frågor som man får svar på under läsandets gång. Men, och så kände jag också ibland ett behov av att liksom lämna berättelsen. Jag kan inte svara på det på andra sätt än att det... Än det. Det, är väl flera, det var ju flera olika förklaringar. Jag tror att det var nödvändigt för liksom, antingen så stoppar jag precis vid skilsmässan. Att lägga hela skilsmässan på slutet av boken hade varit dramaturgiskt fel. Då hade jag behövt stoppa någonstans innan. Liksom. Att först köra hela det här och sen så köra hela skilsmässan, det hade inte känts bra. Utan det är ett sätt att väva in katastrofen in i den spirande kärleken. Det var ett dramaturgiskt grepp. Du gillade det inte, eller du? Nej. Nej? Okej. Okay. Alltså, det var ingen åsikt. Vad sa du? Jag hade också den åsikten att jag gillade det. Du gillade det? Nej. Många jag frågade gillar och många gillar inte. Okej. Okay.